Jag heter Anna Fairbrass och jag är marknads- och kommunikationschef här på DIK. Och för er som inte känner till oss sen tidigare så är vi ett fackförbund för kultur- och kommunikationsbranschen. Det självklara facket för er som är här idag. Välkommen upp på scen, Olle. Ja, men det är ungefär så här jag har känt. Hela tiden bara, men det är ju inte som vi tror, eller som ni tror, eller som man tror. Eller, det var ju inte vad jag trodde, det är alltid något annorlunda, har jag känt. Man har gått in i de här projekten eller processerna. Och de har som sagt, alltid i min karriär handlat om liksom, men det digitala ställer till det. Eller man har ju lika mycket möjligheter som problem, det beror ju på vilken läggning man har. Men det har liksom inte handlat riktigt om det man tror från början. Och flaskhalsarna har ju mer legat hos människor i grupper hur man har jobbat tillsammans än vad det har varit att vi förstår inte tekniken eller vi behöver ha in mer teknik eller vad det nu än kan vara. Man har tassat runt teknikfrågan. Jag fick en sån liknelse för ett tag sedan. Alla som har gamat någon gång, spelat, vet att i början av ett spel, så här first person shooter, så springer man runt och letar liksom massa nya vapen som gör häftiga grejer och sådär. Och sen kommer man till bana 5 ungefär. Och sen någonstans på bana 8-12 så märker man att det finns en massa trick. Det satt ju den där gumman i städskrubben som var lite undangömt. Och man ställde lite frågor till henne så fick man ju reda på skitmycket intressanta saker om hur man skulle knäcka det där och det där liksom mysteriet. Det handlade inte om de där grejerna man samlade på sig utan de där relationerna i spelet. Det bara blev en sån liknelse jag fick. Nu kommer ni se då att jag har fastnat i HBO. Någon som har sett det? The Walking Dead. Det är så jävla skönt de har det. De här överlevarna i den världen. De har ju det så underbart skönt. För det är ju så kristallklart att det har ju hänt någonting dramatiskt. Det finns nu zombier. Det fanns inte förra veckan. Och de dödar folk. Det är ganska lätt att få eld i röven då. Liksom bara, oh my god, håll er borta från dem. Det är inte liksom godtyckligt eller tolkningsbart. Ja, du kan ju tolka, men då dör du ju. Och då ser ju de andra det. Det är ju det vi kallar modellinlärning. Så det är ganska skönt. Så här, gamla världen slutade. Nya världen börjar. Allt är nytt. Bra. Då lär vi oss det hur man överlever. Och det gör ju vissa. De får vi följa i serien. För oss, som inte är med i serien, är det ju snarare lite grann som den här grodan man slänger ner i kallt vatten. Jag har aldrig gjort det själv, självfallet inte. Men man har ju hört det här, man lägger ner en groda i kallt vatten, så ökar man temperaturen och så kokar de till slut och dör. Men de märker inte det riktigt. Där är ju vi när det gäller förändring i världen liksom. För ni är ju här, ni har ju inte gått under liksom, era företag finns. Men alla har säkert på agendan den här frågan, vad ska vi göra i framtiden liksom? Vad kommer digitalisering eller förändring i stort betyder för oss? Tjänar vi pengar på samma sätt? Ska vi ha nya typer av affärsmodeller? Ska vi ta fram nya produkter, tjänster? Är vi ens i samma bransch? Behöver vi definiera om den och så? Telekom är där, bank är där, transport är där, Volvo är ju där och de är ju duktiga på det till och med. Och så här va, alla står där, det är transformationen. Och den sker ju så här liksom. Det är som två tektoniska plattor. Det gamla och det nya samexisterar ju. Det är det som är liksom transformation. Och det är ju skitjobbigt. En ny världsbild ska funka samtidigt som den gamla världen faktiskt funkar. För ni tar ju ut lön fortfarande. Liksom, så någonting går ju. Och den är jäkligt svårt. För att man kan ju inte slå över helt och förkasta det gamla. Men man kan ju heller inte mentalt luta sig tillbaka och inte fnula på framtiden. Och om man inte mentalt fnular på framtiden så kommer man ju inte börja göra någonting annorlunda och testa något annorlunda. Och testar man inget annorlunda så kommer man mentalt inte reflektera över något annorlunda och så blir det en ond spiral. Så frågan om hur ska den där balansen då funka? Det är ultrasvårt liksom. Två världsbilder i huvudet samtidigt. Och världsbilder hjälper ju ingen egentligen. Det är ju beteenden, nya sätt att jobba som vi behöver. Men jag skulle vilja rama in det här idag, det jag tänkte, och jag delar ju inga sanningar nu. För allt jag gör har jag ju snott av andra smarta människor. Så jag kommer ju fråga er också, för ni har ju massa pusselbitar som inte jag har. Och så vill jag också rama in det liksom så att vi inte bara svävar ut hur stort som helst. Och den inramning jag skulle vilja göra, eller föreslå att man gör, det är ju att det jag kommer dela nu, det vi kommer snacka lite om, det är ju utifrån
perspektivet organisationer, kultur och den gamla världen som vi har ett jävligt bra operativsystem för. Liksom. Optimering. Förbättring. Det har vi gjort ganska länge, gör fortfarande, och det har funkat bra. Men nu är det ju radikalt annorlunda. Vi har skruvat på processer och sådär. Och det har ju präglat allting i en organisation. Liksom. Människor, processer, system, liksom praxis, format, allting är ju präglat av detta. Och sen så måste vi nu in i någon form av ny, vad ska jag säga? Ja, men organisation, kultur och utforskning. Utforskning ser jag lite som kusinen till utveckling. Och det är väl nästan en retorisk fråga. Så här, är det någon som känner att ni inte behöver utvecklas? I så fall får ni ju faktiskt räcka upp handen, för då blir jag jätteintresserad. Det måste vi ju. Och vi är alla överens om att vi utvecklas i en värld som är ganska komplex. Vi har ju inte riktigt koll. Vi hör ju nu liksom artificiell intelligens och alla de här grejerna. Massa buzzwords. Vi förstår dem till någon nivå och vi fattar ju att ja, men det här kommer ju ställa till det. Liksom. Jag såg igår, det är, vad var det, 65 miljoner jobb som försvinner till då. Så hör man en ny siffra. Det är ju alltid helt att man kan inte förhålla sig till 65 miljoner jobb, 6,5 miljoner jobb. Det är ju bara jävla massa miljoner jobb som ska försvinna. Så jag undrar alltid efter, men det måste ju komma sjukt mycket nya intressanta saker då. Men hur som helst, vi måste ju ha ett utforskande anslag. Och kunskap, liksom, det här optimerande, kunskap har alltid varit så fint. Du blir ju verkligen anställd på att du är ju en titel, du har jättefin kunskap, du kommer kunna ta beslut och så. Den är ju daterad, liksom. Det finns ju inget farligare än att luta sig tillbaka till kunskap. Vem vet om den funkar längre, liksom? Om man inte har kunskap, vad är det då man använder för att navigera och ta beslut och så? Jag överdriver lite grann, men ni hänger med. Det är ju inte svart eller vitt. Okej, okay, HBO, my god, vad ni har ställt till det för mig. Någon som har sett det här då? Vet ni vilken det är? Vilken är det? Westworld. Jag tyckte den var ganska bra. Inte jättebra. Jag tog med den bara för att det är så jävla skönt citat. Och då går man till Google och så googlar man bara citat i Westworld om någonting och så bara får man upp. Någon har byggt någon wiki med alla så här härliga lines i hela. Alltså, internet är ju fantastiskt. Han säger så här. Evolution forged the entirety of sentient life on this planet using only one tool, the mistake. Det är evolutionen liksom. Ett verktyg och konstant uppföljning såklart. Misstaget. Vi är ju ett misstag just här och nu. Vi är ju liksom en living mistake. Det kommer ju ske liksom förbättringar på grund av hur vi är och agerar nu. Och det ska vi inte gå in på. Det kan jag inte heller. Och det där misstaget är en ganska bra metonym. Alltså det får stå för helheten av det jag vill sätta fokus på nu. Därför att det pratas ju mycket om misstaget. Alla har säkert hört talas om liksom fail fast. Startup-världen. Fail forward. Work fast and break things. Alla de här grejerna, de är jättesexiga. Det finns fantastiskt intressanta artiklar om det och pratar man med entreprenörer som jobbar på det här viset så mycket riktigt, det är ju väldigt mycket misstag hela tiden. Och vi bubblade här lite innan, liksom, det finns ju en konferens i liksom Tel Aviv och San Francisco där, som heter The Fail Conference, där sådana entreprenörer samlas och bara pratar om sina misstag. Men de gör ju inte det för att ramla in i någon negativ spiral och bara så här ligga på golvet och gråta till slut. De gör ju det av en anledning liksom. Så misstaget och hela den här fail-kulturen som finns i startupvärlden på ett eller annat sätt, den är ju viktig. Den är verkligen jätteviktig. Och den får stå den får stå för helheten. Men jag tycker det är mer bakom det, och det är lite det jag tänkte snacka om sådär. Så om vi gjorde en inramning, okej, okay, kultur och organisationer som måste vara utforskande i en värld vi inte riktigt förstår oss på. Så måste vi också då tänka om lite grann misstagen och de här andra koncepten som vi har jävligt negativa associationer till. Så här ser vi ofta på misstag. Misstag som en effekt. Oh my god, någonting gick fel. Så skäms vi lite, så gömmer vi undan det. Nej, allt är lugnt. Och så gör någon annan om det 3-4 gånger, helt plötsligt kostar det pengar. Mm. Vad händer om man tänker så här då? Att det behöver inte vara så negativt laddat. Avdramatisera det lite grann. Tillbaka till det här citatet. Misstag som ett verktyg. Ah,
Men då måste vi ju lärt oss någonting. Vad var det vi trodde skulle hända? Varför hände det inte? Och så delar man det med de andra och helt plötsligt har man tjänat jävligt mycket pengar. Eller man har i alla fall sparat in de här upprepade misstagen. Då borde vi ju kunna sakta men säkert få det till någonting positivt. Och det är ju det som är grejen i startupvärlden liksom. Det är ju ett mynt. Misstag, andra sidan är ju lärdomar. Det enda verkligt, verkligt stora misstaget är ju att göra ett misstag och inte dra lärdomar av det. Det är ju liksom nästa närliggande idioti. Och det är väldigt dyrt. Men alla misstag, om man har ett bra förhållande till misstag och hur man gör misstag, är ju faktiskt positivt, för vi lär oss någonting. Och då börjar det hända någonting med den här kultur som är utforskande och använda misstagens lärdomar till att kunna vara utforskande. Och det är också viktigt då, för det är väl det jag säger nu, att vi måste ju reflektera på de här orden vi använder. Jag har lite förkärlek för semantik. Alla som har jobbat med mig vet det. Jag älskar semantik. Det är fantastiskt vad ord ställer till det eller är förlösande liksom. Det här med digitaliseringen, så om vi har teknisk definition av det så händer någonting med projektgruppen. Så vi måste stanna upp och tänka, hur funkar det här ordet nu för oss? Vad tänker vi när vi använder det här ordet? Hur förhåller vi oss till det? Reflektera och se, vad innebär det för oss i vår organisation? Och där har vi just nu jävligt mycket låneord, mycket från Silicon Valley och liksom startupbolagen och sådär. Split test, A-B testing, fail fast, agile, sprint, cool quicks cracks. Massa sådana där ord. Vi förstår på någon ytlig nivå vad det handlar om. Men många har ju inte på riktigt, och det här är ju väldigt mycket en ledarfråga. Många har ju inte på riktigt tänkt, om vi skulle fnula på det här och börja implementera det, vad betyder det då? Hur alignar det med alla normer och värderingar vi har i organisationen liksom? Vem har suttit i ett utvecklingssamtal och fått frågan, vad har du gjort för 3-4 hypoteser du testade under året och vilka lärdomar har du att dela med dig till företaget? Det borde ju en fackorganisation faktiskt ta fram ett jävligt häftigt format för utveckling och utvärdering liksom. Bygg det som ett operativsystem och dela ut det i världen. Det skulle många företag må bra av. Ta med en app så får ni 2 euro per nedladdning också. Så är ni inte så medlemsberoende, då har ni faktiskt i digitaliseringens tid hittat nya inkomstströmmar och så. Fantastiskt, jag skickar faktura sen. Så vi måste tänka på, vad innebär det här då för vår organisation? Hur agerar vi på det här? Vi kan inte bara prata om det. Prata så händer ingenting. Fan, jag var ju... Gud, på tal om det. Var i kontakt med ett kundföretag igår liksom. Och då är det verkligen så här möten där man kommer överens om att när vi ses igen om 2 veckor så ska projektplanen vara uppdaterad. Alltså verkligen så här, det är ju snack. Då bara pratar man om vad man ska göra och ingenting har hänt. De var fantastiskt bra på alla möjliga sätt. Det är ju ganska ofta det här vi ser. Individer. The creative genius. Jag menar, det finns hur många böcker som helst. Dels biografier självfallet, för det finns ju några sådana. De vill man ju gärna ha, men jag tänker så här. Man kanske inte kan sitta och vänta på att få en sån här individ helt plötsligt. Om det inte finns jättebra screening-kriterier man kan använda för att hitta dem och anställa dem. Liksom. Vi kan ju inte passivt sitta och hoppas att vi ska få en sån här idémänniska. Men läser man böcker eller googlar på det, då är det här liksom Steve Jobs, självfallet, Einstein och de här, den ensamma galningen och liksom lampan. En person får en lampa som tänds upp. The Creative Genius böcker finns inte bara helske. Det är alltid så här en hjärna. Fast jag menar, om vi tar det här som exempel, vem är smartast i det här rummet? Alla exakt, rummet. Den kollektiva kraften slår ju alltid individerna. Och eftersom jag inte är psykolog så skulle jag inte kunna prata om det här ändå. Jag kan ingenting om det här, utan jag tänkte, och nu kommer vi till när jag faktiskt börjar dela med mig något som kanske är värdefullt. Den kollektiva delen av det, grupp. Alltså det vi kan göra någonting åt, oavsett om vi har haft turen att få en ADHD-människa hos oss eller ej. Det vi kan göra är ju någonting åt hur vi jobbar tillsammans och hur man kan liksom ha en förlösande effekt på de vi har. Och det tänkte jag fokusera lite tid på. Eller dela med mig av några så här 5 stycken. 5 pragmatiska saker. Som hjälper oss att göra lite mer av det vi nu har pratat. Det här där misstaget fick stå som liksom huvudrollsinnehavare för någonting annat. Och det är ju liksom en kultur och förmågan att vara mer utforskande, testande. Kanske lite hypotesdrivet sådär. Då har jag 5 pragmatiska
grejer som jag skulle vilja dela med er. Så ni får ha feedback på, tycka om, ogilla eller vad det kan vara. Och kanske faktiskt ha några egna sådär. En del av dem kommer från startup-världen, så ni kommer att känna igen dem. Och en del vet i 17 var de har kommit från. Allt är stulet i alla fall, det kan jag lova. Är det någon som har hört talas om det här Two Pizza Team? Men Amazon har ni hört talas om. De är ju fantastiskt innovativa, lyckas alltid. Har faktiskt alltid sett att tjäna riktiga pengar på alla sina idéer och inte bara annonsintäkt, liksom beroende av det där. De har en sån här grej som det har skrivits en del om och många som är intresserade av det här känner till det. Liksom. De har sin regel, the two pizza team-regel, som säger sådär att sätter vi ihop små gäng, små innovationskonstellationer eller vad det nu än är. De har en hypotes, de har en tanke. Vi borde kunna göra någonting med drönare liksom. Ja, då måste vi jobba med det där. Då måste vi se, vad kan vi göra av det där? Då får gruppen inte vara större än att två pizza räcker till för att när de är hungriga. Liksom. Vad är man då ungefär? De har ju stora pizza i USA i och för sig, men hur många personer i teamet är man? Så 5, 6 kanske. 5, 6. Samtidigt är ju Jeff Bezos känd för att säga så här: vadå mer kommunikation? Nu är ni kommunikatör också, det här är så jävla roligt. Ja, vi måste öka kommunikationen så vi blir effektiva mellan teamen. Kommunikation! Det är det värsta som finns. Jag vill inte ha någon jäkla kommunikation överhuvudtaget. Allt bryts ner, faller samman när vi måste ha mer kommunikation. Läste ni nu i veckan, liksom Harvard hade gjort någon ut, vad heter det, de forskat lite på vad vi lägger vår tid. 80% av vår arbetstid lägger vi på kommunikation, synkronisering, möten om när vi ska ha nästa möte. Så det ligger ju någonting i det. Jag bashar inte kommunikation som så. Men det ligger någonting i det där med att det får inte bli för mycket liksom, synkronisering mellan lagmedlemmarna. För att då får vi inte till det. Samma sak, en upplevelse från nu i veckan när jag var nere och jobbade. Få till ett möte med liksom 12 inblandade. Det var ju helt omöjligt. Det var helt omöjligt när folk började kolla sig. Nej, men då är det bank holiday i Austria. Och sen bara, ja, men det här datumet. Nej, men då har vi semester i Bulgarien. Och de andra i de andra länderna, det var bara så här, det går ju aldrig att få till. Så det bara var en sån här, ja, där har vi det. Där har vi det. Så det som händer när man blir för stora team är ju att kalendrarna funkar inte. Kommunikationskravet blir jättehögt. Och det ligger någonting i det. Så frågan man då måste ställa sig som organisation, det är ju nu det blir pragmatiskt. Hur skulle det funka hos oss om teamen inte var större än 5? Och en annan grej som ligger bakom Two Pizza Team och hela kulturen på Amazon, det är ju att liksom standarden när någon har någon hypotes eller någon tanke, det är ju inte att börja dryfta det uppåt i ledet och få sign-off på liksom 5 personer, vilket gör att du får vänta i 16 veckor innan du vet har du go eller inte go. Utan det är ju standarden. Har du någonting, en hypotes om vad som skulle kunna vara värdefullt, så är ju standard go. Lägg tid på det. Kanske till och med finns en budget, pizzabudget, vad vet jag. Och det behöver organisationer tänka lite kring. Om vi måste vara snabbfotade, för det har vi också hört talas om. Man måste vara ganska snabb nu. Det går inte. Alla har svart bälte i planering. 2 års förstudie. Det funkar ju inte, det vet vi. Det behöver inte jag påminna om. Om vi måste vara snabba, hur snabba kan er organisation vara då? Hur snabba kan ni vara? Kan ni ha standardsvar? Go, utforska. Skitintressant, bra tanke, kör. Kan ni ta bort alla andra så här krav på sign-off så att den och den ska vara inblandad och du ska ha ett projekt, du ska ha ett jobbnummer in i systemet, det ska väl se så. Och kanske faktiskt se, hur snabba kan vi bli? Vi kanske inte kan bli så snabba som Amazon, men hur snabba kan vi bli? Och om vi blir det, då har man ju faktiskt kommit in och vart. Då har ju vi faktiskt gjort någonting åt det här med att kunna vara lite snabbfotad. Hur odramatiskt kan det vara att ha en bra idé och sen få dra 4 kompisar och säga, är ni med? Liksom, låter det här bra? Ja, vi kör. Det är skitviktigt. Och det är en övning och ett jobb man kan göra som organisation. Chefer och ansvariga, absolut. Men alla, även som jobbar i något litet team och har liksom möjlighet att ta beslut och ansvar för någonting, kan ju göra det på sin lilla gruppnivå. Eller så här. Hur kan vi bli snabbare? Så jäkla enkelt. Men det där är ju liksom, det är inte ord, utan då gör man ju någonting. Att få saker att funka. Alla chefer eller ansvariga skulle säga så här, ja, det går att göra det där i vår organisation. Men jag tycker inte det duger att säga att någonting går. Om man inte kan titta bakåt på track record och se att det görs, då är det skitsamma. För du kan alltid peka på 16 filer på servern som säger att det här är våra regler och bullet points kring hur du faktiskt kan ta tag i projekt och bla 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 bla. Ja, men det är ju för svårt då. För om det inte har hänt, då är det för svårt liksom. En annan så här pragmatisk idé
som jag har, eller en tanke som vi jobbar med på Kolabex. Jag vet var den här dök upp någonstans. Är det vi tänker på som porösa idéer? Jag menar, om vi går till oss själva, vi alla är offer för det här. Vi älskar ju att vara den som har haft en fantastiskt bra idé. Vi pratar ju om så här, min idé, jag hade en idé och så. Men i det stora hela, om det är en idé som syftar till att få någonting viktigt gjort, så är det ju inte viktigt att det var din idé. Det är ju överordnat att idén blir gjord liksom. Och när man kommer med färdigförpackade idéer som man älskar, man bara, kolla in vad jag har gjort. Och den är så färdig, den är så polished. Ja, men sin min lilla diamant. Och då är det så mycket som kan vara fel i den här. Jag har en liten anekdot. När vi fick jobba tillsammans med en fakultet på ett stort universitet här i Stockholm, där studenterna fick tillsätta små grupper, jobba i små team och ha idéer kring hur de kunde vara lite mer drivande i en samhälleligt viktig fråga. De här idéerna och små grupperna som de satte ihop skulle sen stötas och blötas mot, eller var egentligen det som var problemet, det skulle clearas av fakulteten. Och när de hade sina förslag klara så var det så många variabler där som var liksom juridiskt, det här, vad får ett universitet göra, finansiella begränsningar, och så, vad får man göra på universitetets område. Det var massa sådana här saker som de kunde ha missat, för det här var ju bara dumma studenter. Jag menar inte det på det viset. Och idén var så färdig, så fakulteten då, stolta över att vi har ändå gjort det här rätt länge och vi är ändå professorer och så här, vi vet ju liksom. Då kunde de ju bara, det här kommer aldrig gå liksom juridiskt, vi får inte ens göra så här. Tack, hej. Fruktansvärt knäckande för studenterna ju. Och det där är bara en anekdot, ett exempel för hur vi ofta gör. Vi är helt färdiga, men vad händer om man har en porös idé? Så här, fan, vi har en så jäkla bra tanke här. Bra, stanna. Gå inte längre. Låt det vara en tanke. Behöver inte vara mer än det. Sen går du till fakulteten och så säger du, hej fakultet, ni som vet och att så här, vi har en tanke som bygger på de här grejerna. Bam, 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 bam. Där är vi. Baserat på allt ni vet. Finns det någonting intressant här? Och är det någonting ni redan nu vet att be mindful? Då känner de så här, fan vad skönt att de ber om råd. Vi är involverade. Det här är en porös idé. Den ber om input. Ja, juridiskt passar jag för det här. Bra, tack. Det här är ju jätteintressant. Ja, bra. Och så går man hem igen och så jobbar man ett varv till. Och så går man tillbaka. Okej, nu är vi här. Det juridiska tänkte vi så här. Funkar det? Och så bara ja, nej. Gör man det i två varv. Presentera inte en idé. Jobba i iterationer. Och helt plötsligt så känner ju fakultetet i det här fallet, men vilken management board eller vad det nu än är, att bara så här, inte bara har man fått respekt för att man har erfarenhet och allt sånt där och en viss position kanske, utan man har ju varit med och skapa idén. Och när man är med och skapar en idé, då får en idé momentum alltså. Och momentum är ju A och O för att driva idéer genom organisationen liksom. Då är det ju fler människor som känner, det här vill jag för jag är ju med på det. Så jäkla enkelt. Sluta ha så jäkla färdiga idéer och ha riktigt intressanta tankar istället. Då får man ju backa tillbaka lite på sin liksom, hittar jag inte svenska ordet, pride. Liksom stolthet över att ha varit den som har tagit fram en idé. Då får man prioritera att en idé ska bli gjord. Det är det viktiga och det är ju verkligen det viktiga. Det är en sån här enkel. Det är nummer två. Nummer tre. Vi pratade om misstag. Jag nämnde ju fail conference i San Francisco så där man samlas och bara pratar om misstag. Grejen är att de har ju den andra definitionen av misstag som är som ett verktyg som vi lärde oss något. Så det de gör är ju såklart utbyte erfarenhet och lärdomar. Och det är ju någonting organisationer i stort behöver tänka på, tänker jag. Om nu misstag är viktiga att använda som verktyg, vi vet inte, vi måste utforska, vi måste testa saker, vi måste lära oss snabbare. Kunskap funkar inte. Det är ju enkelt att säga. Men ni vet ju, det man gör är ju det som blir verklighet. Så om man inte på riktigt lyfter misstagen och lärdomarna självfallet, så blir de ju inte riktigt på riktigt. Då blir det ord. Ja, ja, absolut. We have to fail fast also. Absolut, jag är med. Fail forward. Klart vi ska göra det. Och så sitter man där och bara, alla är livrädda för att göra fel. För det är så jävla fult inom organisationen liksom. Du kanske till och med har bonus på att göra rätt. Va? Jag menar, det alignar inte riktigt. Det funkar inte. Det är ett dilemma verkligen. Det är inte olösligt, men det är ett dilemma. Vad händer om man lyfter de här misstagen? Nästan institutionaliserar det hela. Och då har jag nästa fråga till er. Och här tror jag ni kommer ha skitmycket bra svar.
om ni utgår ifrån er egen erfarenhet men också tänker brett, gamla erfarenheter. Hur kan man institutionalisera, och nu menar jag inte på ett så här tråkigt sätt, men liksom att göra en grej av att hylla misstag och lärdomar. Men det viktiga är med att hylla misstag eller hylla vad det nu än det man gör, liksom att göra någonting konkret av det så att det blir praxis liksom, och inte ord. Okej, okay, det var tre. Fjärde då, det här är också ett sånt där ord från den världen som är lite sexigt eller som alla känner till. Liksom. Prototyp. Ja, men det är ju när man prototypar appar och sånt. Liksom. Nej, du kan prototypa mötesformat. Liksom. Vi har ju en organisation där alla tycker att vi har inte tid med någonting. Hur långa är era möten i snitt? Ja, men det är ju Outlook, gör ju att det blir en timme. Bra. Då drar vi ner den till en halvtimme och så mäter vi det sen och ser, funkar företaget fortfarande? Känner vi att liksom så här, men jag har verkligen informationsbrist sen vi började göra detta, vilket ju aldrig är fallet. Alltså den här, det är ju en rätt, liksom, den säger sig själv. Du kan ju bara göra så att du drar ner mötena till hälften, gör ett kontrollerat test på en avdelning eller vad det nu än är och ser. Vad händer när vi bara kortar ner mötestiden med 50%? Ja, men ingenting händer, det var jättebra, vi fortfarande funkar på samma sätt. Bra, då har vi ju tjänat massa tid. Då är vi ju på det. Vi har aldrig någon tid. Nu har ni lite mer tid. Så det går ju att prototypa precis vad som helst. Eller, vi behöver inte använda det ordet. Det där kunde ju varit en liten test eller pilot. Vi kallar det pilot. Det är mycket så här. Eller en pubkedja som bara säger att vi måste digitalisera liksom pubmiljön. Och det måste vara, man måste kunna betala. Man måste ha appar vid borden så, där, så man bara kan så här byta kanal och betala och beställa och se så. Ja men gud vad kostar det? Ja men sen investera 800 000 i appen och sen kassasystemet ska lira med det. Och bara så, men vi vet ju ännu inte om någonting funkar där liksom. Vi kan ju också sätta två knappar på pubbordet där det står så här. Vi bara skriver på en lapp en runda till. Och så ser vi om folk gillar att trycka där en runda till och så bara... Det ska inte in i något kassasystem. Det räcker till tänds en liten röd lampa bakom bardisken där det står bord 1. Och så har ni hyrt in en student i en över helgen som sitter där och bara kollar på den lampan. Och när den tänds så bara bord 8 så går man och bongar. Så här, bord 8 hade 4 Heineken. 4 Heineken till och så går man dit. Upplevelsen är helt fantastisk. Känns high tech. Den är sjukt manuell. Och då har man gjort ett så kallat user experience test. Liksom. Så här, vad är kundupplevelsen? Gillar man den? Ja, det gör man. Lite mer troligt att 750 000 investering kanske ändå kan vara värt det. Men innan dess vet du inte ett skit liksom. Att bli duktig på att konstruera små tester som validerar den här lilla hypotesen man har. Att gå från svart bälte i planering. Vi ska implementera och installera ett nytt liksom, kassasystem för 2,8 miljarder och bli beroende av en IT-konsult som kommer behöva göra uppdateringar för 55 000 i månaden. Ta ett steg tillbaka och säga så här. Hur snabbt och hur billigt kan jag testa om den här hypotesen har någonting? Så jobbar ju programmerare, så jobbar forskare. Och frågan är om inte alla vi behöver bli lite bättre på och ha lite bättre förståelse för hur man strukturerat testar saker. Validera liksom så här. Och vad är det för data man behöver? Den kan ju vara jättekvalitativ. Det kan handla om att man liksom filmar människor och får deras respons. Jag jobbade med en kille igår faktiskt som är typ världsmästare på sånt här. De mäter liksom hur många barn fick ett stort leende på läpparna. Jag vet att Stina, där du jobbar, ni också sånt. Ler barnen? Ja, det gör de. Ja, men då är vi ju på någonting. Då kollar vi nästa grej liksom. Fail fast och prototyping handlar om att liksom göra fel tidigt. För då kostar det inte mycket pengar. Och då är det billigt och då kan vi göra fel fler gånger och då kan vi lära oss mer. Så jäkla pragmatiskt och enkelt är det egentligen. Men vi måste ju förstå vad det är som är viktigt att validera och testa. Och det kan man träna på. Det finns ju kurser om det där. Och det är ju en annan typ av approach liksom. Istället för det här hipposyndromet, har ni hört talas om hippo? The highest paid person's opinion. Den är ju sann. Den finns ju. För det en organisation då måste göra är ju så här, hur ställer vi oss till det faktum att helt plötsligt har vi ett gäng människor som har massa hypoteser. Så här, men jag har faktiskt en känsla att det här skulle vara bra i en kultur som premierar, jag vet att vi ska göra det här. För det säger min titel att jag ska veta. Även om världen är helt sjukt komplex och ingen vet någonting så är det fortfarande det som är rätt så fint. Jag är anställd för att veta det här. In i en kultur, återigen det här utforskande kultur där man tycker att det är jäkligt bra om ni är duktiga på att testa hypoteser. För det sparar pengar och då lär vi oss. Och jag kan, av erfarenhet, alla som har jobbat med prototyping vet ju det. Att du kan testa en hypotes och bara säga, hade aldrig tänkt på det. Hade aldrig tänkt på det.
Och det är ganska skönt att få den reaktionen 2 dagar efter du hade hypotesen istället för när du har investerat 2,9 miljoner i ett system. Det slår aldrig fel. Det är alltid, man tror att man förstår de här människorna. Liksom, studenter som ska parkera sin cykel med risk att den blir stulen. Man tror, men jag förstår ju det. Jag har ju också cykel. Så här bara, oh my god, de resonerar så konstigt. Så annorlunda. Och så bara, det är något helt annat vi ska pyssla med. Fantastiskt. Det var 4, och då har jag bara 1 kvar. Vilket passar bra, för sen så vill ni inte ha mig här längre. Lekfullhet. Är så jäkla professionellt alltså. Är det någon som har hört talas om ett bolag som heter IDEO? IDEO. De är lite sådär världskända för att vara en fantastisk tjänsteutvecklingskonsult, innovationsbyrå, jobbar med Apple och de liksom jobbar med att utveckla hur cancervården funkar. Och alla som har haft någon som har cancer vet att det är väldigt många delar av den vårdkedjan som är suboptimal, om man säger så. Så de jobbar på sådana grejer också, väldigt mycket med prototyping, design thinking och sådär. Men en av grundarna har nu också satt ihop en kurs på Harvard, alltså för ledare, för CEOs, executives, som handlar just om ledarskap och vikten av playfulness. Och när det är på Harvard, då är det fan på riktigt, det vet ni ju. Då är det inte någon nystartad YH-utbildning. Eller de heter inte YH längre. Ja, det gör det. Ja. Och de är för övrigt också bra. Jag försökte vara lite rolig. Nej, men så där har man verkligen, de förstår ju det. Och nu börjar det röra på sig att faktiskt den här executive-nivån också börjar förstå att lekfullhet, den sinnesstämningen är förlösande. Och vi kommer från en kultur, återigen tillbaka till att göra fel och sådär, där vi är så strikta och det är liksom, när vi slutar vara barn så är vi ju inte längre så kreativa. Det här har vi ju alla hört mycket om. Liksom. Vi slutar måla, vi slutar sjunga, allt det här vi lägger av med liksom. Av någon konstig anledning. Man kommer in och man ska få betyg. Man kan göra rätt, man kan göra fel. Om man kan göra det här till några form av beteende, format, praxis. Att med lekfullhet ta sig an utmaningar, ämnen, vad det nu än är. Så slår det aldrig fel. Ja, dels att folk skrattar. Det är ju värt bara det. Men att det finns någon liten så här guldkorn i det där som bara... Fan, det var ju lite intressant ändå liksom. Det kanske vi ska gå in i vår seriösa rum och tänka vidare på. Det händer någonting för att det är så riskfritt liksom. Vi bara leker, det är inte på allvar. Eget exempel, scenarioplanering, scenario planning liksom. Är det någon som har pysslat med det? Ganska viktigt. Framtiden är plural, det finns lite olika sådana man kan göra scenario planning. Fast det är lite jobbigt också, för det innehåller ju ordet planering. Så vi bara slänger ut det för alla. Så bara, fan, nu är det scenario planning här. Nej, det är ingen scenarioplanering. Så vi bara gör lite scenariolekar. Scenario games. Vi ska leka framtid. Alla va? Det händer ju mycket mer intressanta saker. För det är så, ingen prestation. Och så här. Så tar man liksom frukten av det där och gör någonting av det. Så även här menar jag inte lekfullhet som att skriva sina värdeord. Very playful environment. Det hjälper inte. Konvertera det till beteenden. Hur ser det där beteendet ut då? Hur ser det formatet ut när man gör det och hur ofta gör man det? Och varför är det viktigt att det sker liksom? Och på den linjen, vi pratar runt ett bord också, det här med värdeord och så, hur mycket betyder de? Vi har en metod som vi kallar values to practices, alltså från värdeord till praxis. Där vi gör precis det. Om du har värdeord och du inte kan observera hur de liksom levs ut i organisationen, då är de helt tomma och värdelösa. Jag är ledsen, de är faktiskt det. Om man har kollaborativa som värdeord, men du ändå sitter och individuellt driver projekt och individuellt är så här protektionistisk, då är du inte kollaborativ. Då kan du stryka det ordet och observera hur man faktiskt jobbar i din organisation. Så om det inte är beteenden, då är det ganska tomt liksom. Så det här var 5 stycken. Det var mina 5 pragmatiska. Och om man gör dem och många därtill, som ni själva vet och... ja, som vi liksom får forska fram, då kanske man kan nå en plats där man har ett motgift mot den här status quo. Liksom. Det här att vi ändå står kvar vid att göra som vi alltid har gjort, liksom, den här optimeringskulturen. Och det är när man når en plats liksom, där känslan av trygghet i att göra fel, i att leka och vara dum, i att dela inte en färdig idé utan en, ja, jag har en halv tanke här. Liksom. När man vågar göra det där och det där känns helt bara, det här är norm.
då kanske tryggheten är starkare än osäkerheten och prestationsviljan och allting det där, va? Då har man kommit någon vart faktiskt. Och det går också att mäta och följa upp sånt här ju, självfallet. Och Google har ju lagt, de lägger ju jättemycket tid och pengar på att forska fram sånt som är viktigt för dem. Och de är ju überkreativa och fantastiskt innovativa. Men de har ju ändå problem med att vissa team presterar så jäkla mycket bättre än andra team. Vad beror det på, undrade de. Och vissa teammedlemmar ingår i en grupp som är liksom jätteeffektiva, vad de nu mäter effektivitet på, om det är liksom, ja, vad det nu är må vara, skitsamma. De är jätteeffektiva, men de kan också ingå i andra team som liksom presterar ganska dåligt. Så det är liksom inte variablen att det är vissa människor, utan det är något annat. Och long story short så har de ju kommit fram till någonting de kallar just det de hittar, den där magic, den magiska variablen, eller vad man ska säga. Det var ju psychological safety. Som de kallar. Och googlar ni på det så kan ni följa den forskningen och läsa lite. Den är faktiskt jätteintressant. De hade ju antropologer och liksom organisationskonsulter och allt inblandade då. Och kom fram till det att det är den här psychological safety i grupperna. Att man nådde den här tryggheten. Och du kan alltså ingå i en grupp och ett team där du har den här psykologiska tryggheten. Den har skapats. Det är liksom normer och beteenden som har liksom format. Men du kan samtidigt ingå i en grupp som liksom inte riktigt har lyckats nå det där. Och de presterar inte riktigt lika bättre. Eller lika bra. Och det är ju jätteviktigt. För det är ju verkligen företagskultur då. Men det kommer ju, som jag har försökt peka på i alla fall, från konkreta beteenden. Det bygger ju kultur. Så då ville jag nästan avslutningsvis. Man måste ju ha en sån här summering. Det handlar ju inte om värdeord. Ingenting av det jag har pratat om är ju värdeord. Värdeord blir ju en pappersprodukt plus en undersida på webbplatsen. För mig är det helt värdelöst faktiskt. Alltså. Jag skulle hellre ha en sida som är bara bevis för varför de här värdeorden faktiskt stämmer. Liksom. Allt är ju beteenden och praxis. Högst konkret. Kan du inte observera det så finns det inte. Liksom. Lite så. Någon partikelforskare kanske hade misstyckt och sagt att jo, men vi har ju kommit fram till att saker och ting kan existera utan att man ser det. Ja. De går att observera och mäta, och då kan vi agera på det också. Det får ju en effekt. Vi kan inte hålla på och liksom måla upp visioner av en effekt vi vill ha, utan vi gör saker som får en effekt. Det är ju då vi kan korrigera. Liksom. Det skapas normer. Normer i sin tur kan ju helt plötsligt bli kultur. Så alla som har sådana här kulturprojekt där man liksom strategiskt och långsiktigt och med en plan som man ju har svart bälte i, så här, vi ska implementera en ny kultur som om det vore som att ladda ner en app. Liksom. Det går inte. Det är en liten sak där, en liten sak där. Man behöver inte ens uttrycka hur kulturen ska låta eller sådär. Utan så här, gå tillbaka till vilka beteenden är det. Att måla upp visionen om den nya kulturen. Ja, kan ju spendera tid på det, men ni kommer ju bara slösa tid. Liksom. Börja göra någonting imorgon istället. Och sen handlar ju allt det här om att man måste ju på något sätt se hela människan i så fall. Alltså det är ju en människa som är rädd för att göra fel. Det är ju inte head of people operations som är rädd för att göra fel. Det är ju inte en HR-anställd som är rädd för att göra fel. Det är ju Sofia som är rädd för att göra fel. Det är ju Daniel som är rädd för att göra fel. På grund av liksom organisationen, kultur, normer i samhället i stort självfallet. Så man måste ju se hela den individen och därifrån se... Hur kan vi göra det här för att individer ska liksom gå loss på det här, vilja göra det här, våga göra det här? Och det, då blir det en liten annan prägel när man skiter i titlarna, avdelningarna. Det var ju det var inte du, hon har gått. Head of liksom innovation management och så. Men det var ju en snubbe liksom. Så det är ingen jobbgrej. Och sen, och det här älskar min kollega Klara att prata om, för hon är så jäkla vis. Det vi mest frekvent frågar, talar om och gör tenderar till att bli vår verklighet. Och bara med den insikten kan man ju faktiskt titta på, nästan göra någon textanalys och allt vad det nu kan vara. Vad är det vi pratar om mest och gör mest och frågar om och sådär? Då tenderar du att säga någonting om vad som faktiskt är verkligheten. Liksom. Så kan man ju gå bakåt därifrån. Och slutligen då,
följaktligen, hur litet kan man göra det här? De här beteenden, de här små förändringarna. Hur små kan det vara? För man kan också planera en rollout, en roadmap för allt som ska implementeras. Eller så kan man bara säga, vara okej med att det finns jättemycket saker som kommer behöva rulla ut. Vad är den första lilla grejen som vi ganska friktionsfritt och utan motstånd från massa olika ställen skulle kunna implementera? Kan vi göra det på... Nej, men hela företag kan inte göra det. Nej, men ska vi börja på vår organisation då och sen dela lite lärdomar och säga, det här har hänt när vi började göra det. Det var så jävla förlösande liksom. Kolla hur sköna vi är. Vi har psykologisk safety. Hur liten kan den där vara? För allting får ju en effekt. Och de där effekterna som jag var inne på prototyping vet man aldrig. Så varför har planerat då redan vad som ska hända 10 veckor efter det liksom? Eller 10 månader efter? Gör bara det och se vad som händer. Och därifrån ta det liksom. Ja. Och då skulle man ju säga, det här var, tack för mig, nu har jag kommit och delat någonting. Men det här var en porös presentation. Tre tips för hur du skapar ett utforskande arbetsklimat. Det första är att titta på det här med prototyper, piloter och test. Att bli duktig på att testa saker, tankar tidigt. Vilket också är billigt. Och det finns sätt att prototypa mer eller mindre vad för något som helst. Inte bara tekniska prototyper. Det andra är att på riktigt hylla misstag. För det handlar om att värdesätta lärdomar. Men det måste man göra någonting av. Det måste vara lika på riktigt som budgetmöten och strategimöten. Det måste bli praxis. Det tredje är att tänka lite på det här med porösa idéer. Att inte ha så färdigslipade idéer, färdigpaketerade och klara. Utan öppna upp dem, låt dem vara porösa som lite tidigare tankar. För då kan andra ge sin feedback, sina tips. Och då har man helt plötsligt medskapare. Och det blir mycket mer momentum bakom en sån idé. Och det medskicket jag vill göra är ju att det viktiga att titta på för att det här ska kunna bli på riktigt är ju att en organisation måste känna trygghet att göra det här.